är att vi har stoppat upp knarket i våra analhålor. Och att... Jo, alltså lyssna. Jag hör vad han säger. Men det här är ingen jävla lek. Fattar du det? Lugnt, han. Okej, fattar. Du rör inte min bror, din förbannade anabola gris. Fan! Du går åt helvete! Du är inte jävla kaxig skäggbiten, va?